Tack så mycket för det, Tobias. Vet ni vad? Det är inte bara Europadagen idag, utan det är också tunnbrödsrullens dag, ja, Erik. Och du har visst lyckats kombinera de här i en meny. Ja, men jag tänkte alltså tunnbröd, Europa, och så ta med lite annat. Så blir det nästan gatukökens dag. Jag gillar det här med korvmojar. Liksom. Det är perfekt så här i coronatider och gå fram till luckan och beställa vad man vill. Det är precis det man behöver, ja. Lite comfort food. Lite comfort food, exakt. Vad är det vi ska göra då? Jo, men tunnbröd, rulle blir det. Nu ska jag göra en lite annorlunda variant. Jag ska baka tunnbröd, ett glutenfritt tunnbröd tänkte jag. Som jag dessutom ska krydda upp lite grann med fänkålsfrön och lite stjärnanis och goda grejer. Oj, vad gott. Riktig kvalitetsfull korv, Frankfurt. Fick vi med Tyskland där. Precis. Vi ska ha surkål från Öland. Ja, det är ju gott. Ja, men vi ska inte bara göra det. Vi ska även göra parisare. Ja, okay. Blandar vi där. Och här är krig, förstår du? Det är krig alltså mellan Norrland och Stockholm. Oj, oj, oj. Det här kan sluta hur som helst. Det här kan sluta hur som helst. Så att den här ska vi göra en riktig parisare. Inte parisersmörgås som är något helt annat. Utan nu ska vi göra parisare. Då använder man medisterkorv. Ja. Inte falukorv. Aldrig falukorv. Nej. Jag kan säga Parisarakademin som det finns ett gäng som heter. De är stenhårda. För de är norrlänningar. Här ska ingen komma och bråka med dem om hur man gör parisare. Så man gör en fuskparisare så får man inte använda livrädd falukorv. Jag är livrädd. Okay. Jag har gjort min egen bostongurka här. Bara en sån sak. Jag kommer att bli mordhotad efter den här sändningen. Tror jag. Du ser nästan lite nervig ut, lite Erik. Så här. Vet du, det är tur att vi har vår fantastiska vän Adam Alsing med oss som numera bor i himlen. Men han finns med oss i våra hjärtan varje dag, eller hur Erik? Jag kunde inte låta bli att ta med den här lilla bilden och boken som en bok som Adam och jag skrev tillsammans. Precis när Adam när Adam gick bort här för en dryg vecka sedan, 2 veckor sedan. Då var min son, min 18-åriga son Max, han kom och stack åt mig den här bilden som han hade ritat. Så otroligt fin. Han har verkligen fångat hela Adams karaktär. Ja, verkligen. Så att jag ramade in den och sen har jag tänt ett ljus där varje kväll. Mm. Till vår kompis. Ja. Han delade ju också passionen för maten och matlagningen. Vi höll ju på. Jag sålde ett recept till honom på Bang Bang kyckling och under flera år sedan så skickade han bilder på den här kycklingen till mig. Ja. Och han lyckades, där har vi en. Han lyckades bättre och bättre för varje år. Ja, fina Adam. Ja. Det går inte en enda sekund utan att du saknar honom. Den här rullen är till dig. Ja. Verkligen. Vad härligt. Adam finns med oss hela morgonen. Det gör du också. Ja, och jag ser fram emot att få smaka den här europeiska comfort fooden, Erik. Ja, det blir mycket, mycket fint. Nu, Erik. Ja. Ska vi fortsätta laka smarrig europeisk comfort food här? Jag är överallt idag, känns det som. Du är med? Ja. Jag känner likadant. Nu, vad är det vi gör? Vi håller på att göra tunnbrödsrullen, för det är ju nämligen tunnbrödsrullens dag idag. Tunnbrödsrullens dag. Och alltså jag jämför ju, jag har mitt lilla Instagramkonto, där brukar jag gå ut med lite frågor så där. Och så finns det lite grupper för då olika intressen, tunnbrödsrullens vänner. Och de, om man jämför med Parisakademin då, som är Norrland och det här är Stockholm. Tunnbrödsrullens vänner har väldigt mycket överseende. Det krävs egentligen bara 3 saker. Det krävs ett bra tunnbröd. Det krävs gott mos, som man säger i Göteborg. Och sen så krävs en bra korv. Mm. Det är egentligen basen. Den kan man leka lite grann fram och tillbaka. Parisare däremot. En parisare består ju av ett bröd. Och då är frågan, ska det vara med eller utan sesamfrön på brödet? Är det en stor krigsfråga? Nej, det är en stor fråga. Lägger man bostongurkan
under eller ovanpå själva medisterkorven? Och någonting säger mig att du har alla svar. Ja, det vet jag inte. Jag kommer säkert att bli... Jag köpte ju korv igår. Jag fick leta. I Stockholm är det ju omöjligt att hitta medisterkorv. Till slut hittade jag den. Jag frågade akademin så att jag skulle få tillstånd. Sådär. Den där korven kan du inte använda. Den smakar ju ingenting, säger de. Så vad gör jag då? Jo, du tar med den hit. Jag tar med den hit och sen får jag väl få lite smak på den. Då. Så att, det här är alltså inte någon drogromantik som jag håller på med nu. Ska du köra ner smak nu alltså i den där korven? Nu som ska vi smaksätta ganska smaklös. Korven. Jaha. Så här. Och då bränner du på där. Ser du alltså. Och sen så kommer röken. Jaha, titta. Jaha. Nu röker jag, lättröker jag, kallröker jag korven här. Och det kommer ju då sätta sig i smaken förstås. Och det sätter smak på korven. Och doftar gott ju. Den här, eller hur? Det är hickory-trä. Mm-hmm. Den här kan man då fylla med den träsort som man tycker om. Mm. Tumre, nu har jag håller jag på att baka här. Och det här är blir glutenfritt tumbröd. Mycket bra, då passar alla. Passar alla. Smaksatt med stjärnanis, med fänkålsfrön. Med koriander, alltså torkad koriander i den. Det blir jättegott. Fänkål är verkligen för mig tunnbröd, det är ju så himla gott. Ja, men eller hur? Jaha. Man vill ju ha lite smak på grejerna. Nu har vi rökt klart. Bostongurka till parisaren. Och det här ser ju inte ut som Bostongurkan. Bostongurkan i burken. Men det är faktiskt precis samma ingredienser. Men varför är det lite grönare då? Jag tillsätter inga konstgjorda grejer i. Så det här är liksom på riktigt helt enkelt? Det är så den ser ut. Jaha, det vill egentligen man nästan inte ens veta. Det är gurka, alltså färsk gurka, det är paprika, senapsfrön, ättika. Så jag har sötat upp den lite grann också, för att jag gillar inte ketchup. Eller det är mildt talat, jag avskyr ketchup. Jag tycker, om du tänker att du gör det i ordning så här fint, så vacker som du är nu, doftar gott, snygga kläder. Ja, du är så snäll, Erik. Och så sätter jag på mig. Och sen så tar du in, precis innan du går ut och ska ha kul, du går in i badrummet och tar den här doftar gott-sprayen som man har på toaletterna. Och så sprutar du ner den med den. Då tycker du att jag förstör den allting. Den är ketchup. Jaha, det är ketchup. Yes. Jag förstår liknelsen. Det ska bli så gott att smaka, Erik. Bra. Ja, verkligen. Och den där rökta korven är jag väldigt, väldigt nyfiken på. Kommer jag tillbaka om en liten stund. Du är så välkommen. Nu ska vi gå över till köket där Erik har slitit och arbetat och rökt korv hela morgonen. Och Anders också. Jag har faktiskt inte hjälpt till ett dugg än. Det har jag inte. Men jag har kommit med goda råd. Ja, här har vi gjort saker i tumbrörullens tecken, eller hur, Erik? Nu gjorde ju Anders och jag en tumbrörulle här för ett par veckor sedan. Som blev omskriven och mycket älskad. Och i och med att det är tumbrörullens dag idag, kan jag inte göra samma som jag gjorde förra gången. Utan nu gör jag en variant och jag tänkte passa på samtidigt och visa några små saker att tänka på när det gäller tumbrörullar. Så gör jag en till dig. Oh, tack. Är det bra? Vilken treat, Anders. Lite europeisk comfort food så här när man kommer ner och berättar om innehållet på programmet. Det är Europadagen. Jag har gjort en potatisstomp med räkor i. Ah, smart. Surf and turf. Och när man då äter sin tumbrörulle, då är det ju viktigt att man får med sig alla saker hela tiden. Alltså man i varje tugga med, liksom. Ja, jag förstår. Du har med salladen, du har med korven, du har med moset, du har med räksallad om du använder det. Hela tumbrörullens kostcirkel. Just det. Behöver man nog mer? Inte mycket, va? Lite sallad också. Lite sallad ska man ha. Nu har jag... Här är en riktig kvalitetskorven Frankfurter. Som är gjord på Linderöds svin. Så att det är fin gris det här också. Sen tänkte jag, jätteroligt, på Öland så gör de surkål med äpple och lök i. Jag tänkte, det måste ju vara gott. Så. Det låter väldigt gott. Den där blev jag nyfiken på. Alltså, den där ser ju så god ut, Anders. Ska Anders få hela den här? Nu Anders ska få hela den här.
Du får vänta. Jaha. Du får vänta till sen. Så där, och så ska man då tänka balansen. Hur är det? Känns, har man med alla kryddor man vill ha? Är det senap det där, eller? Det är en senap. Mm. Och då ska den vara jämnt fördelad naturligtvis. Mm. Sen kommer det till vikningen. Och här är det många som har synpunkter. Hur viker man en tumbrorulle? Vad heter det? Det heter tumbrorulle. Det heter inte tumbrödstrut, eller hur? Det är sant. Så de här som står och gör strutar, gå bort. Det slutar vi med genast. Det slutar vi genast. Så här gör man. Nu har utan här vi facit. Viker upp då botten så att man inte får den i knät. Liksom. Och sen rullar vi en tight rulle. Så här. Så. Det ser så gott ut. Titta. Och sen är det också snack om, ska man ha folie, plast, papper? Ja, vad säger du då? Jag tycker papper. Ja, okay. Folie är bra för att hålla det varmt om man ska ta det med sig. Men som jag ser det så är det här en väldigt välformad korv. Ja, det ser så himla smaskigt ut. Kolla. Anders, va? Ser du? Fick en full lunch också. Och det är riktigt bra, precis. Ja, vad härligt, Erik. Ja, alltså, det kurrar verkligen i min mage. Jag får smaka någonting i alla fall. Va? Ja, men du ska få en skikt. Helt egen. Ja, det låter mycket, mycket bra. Hur smakar det? Mm. Var det väldigt gott? Den här kolen. Mm. Öländska kolen var det. Ja. Fantastiskt. Ja, vad ni suktas. Ja, snart är det dags att smaka av på Eriks goda mat. Även för mig här. Även för dig snart. Du Per, är du lite sugen på en tumbrorulle? Alltså jag fattar inte. Är det där glass och banan? Det här är glass och banan. Och en galett. Förlåt? Alltså en galett. Inte en... Inget annat. Nej, ingen inget pannkaka. Annat. Det där är desserten dessutom. Vi ska ju börja med det här, Erik, eller hur? Absolut. Berätta, vad är det? Jag vill säga till mitt försvar nu innan att idag är jag så sjukt hungrig. Jag har inte hunnit äta frukost. Det gick lite där har du en tumbrorulle, ja. Och nu är den här lite annorlunda. Det är ju tumbrorullens dag idag. Då får man leka lite grann med tumbrorullarna. Så det här är en frankfurterkorv. Det är ett mos med räkor och salladslök. Det är surkål. Vad gott! Surkål med äpple och lök i. Det är en hantverkssenap. 17 här med sallad. Ja. Vad gott det var med räkorna, för du rörde ju ner det i potatismoset. Rörde ner det i moset hela, så att man får med allting på alla. Lämplig dryck finns. Av olika förskurna, så jag förstod för det. Ska jag känna en sak nu? Det här tar mig tillbaka till den tiden när jag körde EPA. Aha. Är det så? Mm. Så är det. Det var förra året, eller? Det är ju den som står utanför. Det är så barnsligt gott det här. Röda rektangeln som står utanför, bredvid min bild. Parisare, icke att förglömma. En parisare som då är gjort på en ministerkorv. Jag har gjort en egen bostongurka. Och sen senap bara på toppen. Så enkelt som möjligt och inget sesamfrö på brödet. Det finns delade meningar om det i både Luleå och Lycksele och Hackas. Var men vadå, sesamfrön ifrån. Eller inte? Mm. Det är viktigt det där, vet du. Jag kommer skicka i mig den här. Alltså, det här var så gott. Vi måste ju smaka den här också. Ja, det får ni göra. Ta en tugga av den. Men, jag tänkte galetten här. Den här är gjord på bovetemjöl. Då. Så den här är ju... glutenfri. Glutenfri. Jag måste smaka på korven. Absolut. Som vi ju rökte, absolut. Erik, eller hur? Precis. Ja, okej. Okay. Jag fortsätter med lilla... Och det var ju väldigt gott. Man känner den här röksmaken. Ja. Men kan man göra det hemma, det här som du gör? Ja. Visst, absolut. Kan jag... Ja, go. Bovete-rulle med... Bovete-rulle med kryddstekt banan. Mint och chokladglass. Hur gott? Ja. Nej men alltså, men, eller hur? Kan du ge henne en också? Oh. Erik, det ska alltid vara Europadagen, eller hur? Vi ska eller alltid hur? Göra comfort food. För det här var ju helt magnifikt, verkligen. Och den här mint-chauffräsen här, den var ju... Jag har gjort en mynta-mums här. Åh, vad gott. Och alla recepten finns ju på köket.se. Alla Erik, recepten jag säger det igen, jag har sagt det förut. Du är briljant. Tack så hjärtligt. Här, du kämpar, men du är nästan briljant också. Jag fick inte vara briljant. Ni tittare är briljanta. Tusen tack för att ni var med oss idag. Missa inte Anders i Nyhetsmorgon söndag. Hej då!